Hej, Christer med personal här. Det här klippet kan du se precis när du vill. Ungefär som att handla hos oss. Arena, välfylld som ni ser. Alltid trevligt när SHL-klubbarna lägger ut sina träningsmatcher på mindre ort. Tillsammans med Ticka och Tedenby. Lodin, Sten. Nygren i mål! Här kommer 1-0 för Färjestad. Frågan om Åslund var på pucken eller om den gick rätt in. Har flyttat puck bra där och Nygren med bra skjutning från Åslund. Skickligt av Lodin. Bra passning och då kommer 2-0. Mikael Lindqvist. Återigen mål i powerplay. Här han lurar Sjöholm. Passningen till Lindqvist är ju bra. Och då blev det en för lång förflyttning för Arnefelt. Färjestad vinner med 2-1. Försäsongen över, hur känns det? Men det är väl klart det är skönt att den är äntligen över, tänkte jag säga. Nej, men det var en tuff match. Tycker att vi kommer ut väldigt bra i starten och får väl ett välförtjänt ledningsmål där. Sen så går vi ner oss lite när vi har 2-0 där, men det... Jag tycker ändå att vi tar steg. Vi har tagit steg för varje träningsmatch som har gått här och förhoppningsvis så ska vi väl börja visa det när vi går in i CHL nästa vecka. Saknas ju ett namnkunnigt gäng. Ni andra får steppa in och ta mer istid och alltihopa. Hur känner du där? Nej, men det är klart som du säger, det är ju inga dåliga spelare som är borta. Men samtidigt så det är väl en av våra styrkor och tycker att vi har många som kan kliva fram och ta de rollerna om det behövs. Och jag tycker att de som är där ute och gör det bra idag. Jag tycker att det är klart som sagt, de behövs och de kommer vara viktiga längre fram. Men de som är med idag tycker jag gör det väldigt bra, absolut. Du kliver in på det tredje år i Färjestad. Hur tycker du din kurva har gått hittills? Men lite både och. Det är väl klart att det känns som jag har tagit dem lite steg uppåt sen jag kom, absolut. Sen är det väl klart att, som jag pratade om tidigare, försöka hålla lite mer jämnhet över mitt spel och försöka bli bättre för idag. Men det är klart att jag känner att jag har fått mer fart i benen och bättre självförtroende så jag kom hit. Så det är klart att jag har tagit steg framåt, men förhoppningsvis ska jag väl fortsätta. Jag är inte nöjd än. Och nästa vecka ska vi börja tävla. Ska vi till Finland och sen ska vi spela hemma på söndag nästa vecka. Hur känns det med CHL? Det ska bli skitkul. Som sagt, en träningsmatch är ju alltid bara en träningsmatch. Det ska bli kul att få, som du säger, tävla på riktigt och man börjar spela matcher som har lite betydelse och CHL är någonting som vi gärna vill gå långt i och helst vinna såklart. Så att det blir kul och förhoppningsvis så ska vi
få en bra start i Finland nästa fredag. Ja, på hemmaplanen då var det en seger mot HV. Vad säger du om matchen? Nej, men först och främst kul att vara tillbaka i Mariestad såklart. Mycket bekanta ansikten och sådär. Så att det var en trevlig tillställning i år igen. Till matchen så var vi, jag tyckte vi var väldigt bra i 25-26 minuter kanske. Så lyckades vi göra 2-0 och sen kändes det som vi kanske blev, jag vet inte om vi blev bekväma, men tappade lite intensitet och tappade lite skärpa tyckte jag. Och sen höll det väl på så egentligen hela matchen ut, sista perioden sönderryckt av powerplay såklart. Men totalt sett så tycker jag att ta med oss absolut de första 25-28 minuterna och så finns det lite små grejer att rätta till som det brukar göra den här tiden på säsongen. Men om vi ska bara kolla på de första 25-28 minuterna så såg det ju riktigt bra ut. Ja, exakt. Jag håller med. Och sen som sagt så man gick ner lite grann i skärpan i passningsspelet. Isen blev lite sämre. Förlorade några fler dueller kanske. Och då vände det ju ganska snabbt. HV är ett bra lag också så att då blev det tajt helt plötsligt. Så att som sagt, vi kunde haft en större ledning än 2-0 efter halva matchen. Men nu var det inte så. Så att då skulle vi behövt att vara lite bättre kanske. Men å andra sidan, det är augusti så att vi jobbar vidare. Vi saknar några idag igen. Vi blickar mot nästa vecka och CHL. Hur ser läget ut med dem? Ja, de kommer från landslag här i ett gäng med Franzén, Stian och Studnic. Så får vi se hur deras status är när de kommer. Grålå är långtidsskadad, Limpan och Tomasek får vi väl också kolla av här i början på veckan så får vi se. De kommer ju inte träna imorgon, men det är ju några dagar till måndag, så att vi får kolla av läget. Så får vi... Går ni in i helgen med hyggligt bra känsla? Eller? Ja, men det tycker jag. Och jag gillar också att vi kom ut bra och hade pondus och bra fart och intensitet. Och sen kan vi ta med oss och lära oss att det krävs inte att man går ner för det jättemycket för att matchen ska bli jämn. Men som sagt, jag tyckte första 25-28 minuterna ska vi vara väldigt, väldigt nöjda med den här tiden på året. Jo då, här är det fortfarande öppet.